Okej, klarer. Nej! Allt är klarer. Börja så köra där annonser är och så är vi ska annonsera. Kan man det? Ja, man kan köra det. Nice. Men helt ser det ut. För jag har skilt. Ja, jag vet. No. Jag hade inte vet. Du ska inte visa cykel och köra bullshit där? Fuck it, jag kan ha det säkert. Okej. Doink. What? Vi ska... Bueno. Ja. Anything goes. Axel med worms. Ja, du bara det. Inte brukar säga. Overpowered. Ja. All right, så måste jag. Alla, jag ska skjuta H2. Ja. Han väljer helt väst. Ja, så är det Levi som ska välja. Nej, Levi. Vet du vad där? Jo, vet det ja. Du vet liksom de kommentator dataspel kvart att picka. Analyst så sort. Men på Levi vart en punkt bana till Simon. Donkey Kong. Nej, legendaries ska inte vara på, okej? Nej, tack så. Bunch of legendaries. Okej. Det är bättre, ja. Ett band så har någon färg av legendaries. Metronom, han kan då det. Okej, kvar kan ta en metronom. Ja, så det är go. Kan jag säga vis nej, bättre. Det kan jag säga om det var helt roligt, Nej, vi kommer gott här liksom. Ja, okej. Atlie, akkurat. Jag har alltid haft det kurs. Internet kanske med lite. Ja. Det stämmer kanske. Det har vi alltid ena typ som är. Ena typ. Ja. Alltid en typ. Seriöst. Du är där för bättre. Bugcatcher. Ja. Vattnet är allt det flesta coola. Det är alltid att kolla. Vattnet är allt det coolast. Ja, men det är som Simon är 50% vatten. Pokémon spelar. Ja. Jag blir inte Levi säger det. Ja, det är nu är det. Och så Levi så jag ska lägga väl om allt där. Åh shit, han var blaster, spela med. Vad kan jag? Det var ju då till snäll lägga allt det. Ändan han vill på career history. Samma gång så. Ja, så säger man och man vill bara få det. Ja, men alltså heter bara så ska kallt och pricka det eller så. Ja. Electro. Han går. Showdust i spel då. Han är coolast. Men nog finns det gonna show. Han värd att showdust i spel. Han är rotless med en motherfucker. Han är näkta coolast. Jag minns han från The Access Speed. Kan vara till alltid film 2 extra till film 2. Right on. Så Pikachu är ju en swimming pool. Ja. Pikachu är så Pokémon. Och så Electro till ändan till short. What? Pokémon 2 alltid där så short som är i mitten. Telias ner som legendary. Ja, no. Hade inte. Är det lov att välja? Jag spär inte annonsers. Nej, jag kände det. Jag har spela om Dragon Age och jag hade en. Jag svär det kommer bara i Sverige med själv men jag vet inte nej. Okej, det är bästa sida. Oh my star. Okej. Ja. Jag har nog varit. Ja, det är rätt vi ser. Jag vill klara mig. Kan jag välja Gengar där för typ? Nej, det är inte. Det är mega Gengar så. Är det sex och annan och skulle rest på? Slunjan Goller. Och hästen. Gammal bror. Det är bara en av rätt som. Vad ska jag välja? Pokémon Tag trio. Tag trio. Fuck trio. Är så gott två tal. Ta. Jag tar man över. Freaka den över.
Vet du vad det är hyperfang och så eller? Nej, hyperfang Ridiculous shit there. Super Hyperfang. Lizard? What? Okej. Det ger så shit. Jag hade så gått till halva Electro. Men det är nöjest. Esper säger det, han är great and good there. Det där gott. Du måste bara bruka den taktiskt. Ja. Att man skulle bära han som nyttlig vana nu. Jag kan det. Vi visste inte att det var allt igen. Electro. Nej. Jag säger det bara vi. Men jag så bara så jävla lugga. Så bara väljer random shit. Ja, man är över alla. Ja. Det bara kommer inte väl första. Ja. John. Who you gonna pick? Jag förstår inte Who you gonna pick? Ja, men det första. Och så ötligen det bara lägga mycket till det ska det gå liksom. You know. Tack för hur lever kanske pist. It's time. It is time, and so the battle begins! Go Dick Trio som lever allt. Och go Alakazam som Simon lever allt. Och därför att välja så inte glömma våra tricks. The battle is heating up! What will they do? Checka inte vad det gör sådär. Kör där. The Duck Trio dug a hole! Get it! Duck! Trio! Oh, it's attack missed! What Ska an man? exciting match! Jag kan välja. Börja nu. Är det fucking farligt det? Är det farligt? Ja. Nej, jag vet inte. Det var shit som regel. Ja. Minst till som heter gamla regler i Pokémon. Det är Ska liksom... man det? Alltså, first generation rules. Det är liksom... Ja, kan... Typer så. It's Blastoise! Längtar då. Critical! Whoa! What a hit! Almost a one-hit wonder! Jag kan passa, skifta. Get up. Fucking lost. Oh! He's down! Du suckar när jag är där. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är så spännande. Taktiker och shit, you know? Okej, så sumner du en Pokémonen? Inte taktiker faktiskt. Du ger sum advantage. Va? Jag visste ju det med en advantage. Nu har jag kunnat bruka hatt och hatta. Du kom right on, men det är ett slags move. Nej. Till att få några sucha. Right? Done. Don't mind if I do. Så jag Lever för att cheap. var som Simon there, a trick up his sleeve. Oh, Duck Trio kan inte köra det. Han brukar hyper. I'm surf. Oh, it's super effective. Oh, men han tar ju en gång. Look at that. Would you look at that? Jag känner den Och nästa blir Sand Attack! Om det är visst gärna kött så är det ute vid Duck Trio. Oh my god! Shit, det tvattlar i Levi. Men jag hade taktiskt mot jag Levi. Vi satsar på en Ice for GT. Oh. Ja, det här ska man inte tänka som opponent. Alltså... hade... Jag är helt för GT och så var det hjärtan då. Yeah. Det kan kosta dem. Ombars. Hoppas jag att jag trio jumpa igen right on. Ja, ombars så huxar jag Levi att Simon för att huxa som Levi. Ja, så körde han bara inte. Nej, inte han gjorde Sand Attack. Så han var mest på det.
Men... Han börjar nu. Ja, nu... Du kör det. Yeah, critical hit. I kort... Ute vidare 3 och så måste jag ut till att det här är en chans. Allaga. Ja! Det är inte sklavra nu. Allt kan brännas i Pokémon! Alltså det här är också några så här passive thing då, ne? Som Gengar flyger och så. Ja, det är inte ability. Nej. Okej. No abilities. Fuck gör det en god typ av det. Alltså jag måste gå se upp kvar det vid av allt allt. So crazy. It's Gengar! Han ser bara ut som en Lickitung turned dark alltså. Det är nästan. Han lyssnar till Fairy. Jäkla fake då. Jesper? Har inte... Nice. Alltså- Jag lät det gå när som får spänning nu. Alltså du är lejan så mojo. Alltså man blir Alltså- som kommentator ser väl. Han var inte med att Alltså- se också. Jag följer liksom... He commentator är Nick Peter nu bara. Ja. Ja för helvete, han är professionell. Han är professional. Oh, är det så längt ut köra så imorgon. Och så har vakten. Hur ser jag ett Hur slänger svärman? Sitter runt det också. Han har en runt om en... Okej, det är till vältet. Ja. You know what to do, Simon. You know what to do. Let's do this. Let's do this. It is so fucked. It is so fucked. Jag har haft detta spel. Please inte kört upp, please inte kört upp. Yeah, Fucking baby! jerk det där. Nice. Ghost versus fucking jerk. freaking status effects. Lazy, ja. Hey, I see. Narrator. Freaking status effect. Yeah. What a cheap ass Vad är det Nightshade, Jay? Där kan vi inte trusta knäs för sig där. Nej, alltså det ger lite like damage to the level. Är det inte det som skier night? Är det inte knätt man kan halta i mer men trusta. Jag hade inte. Jag vet inte. Jag hade det. Air Jack. Det är bara det här. Teater. Och så hvis man heter L och i mian. Men det här minns inte. Ja. Så. It's so confused. Oh man. Will you go and take yourself? Det suckar det när han sa. Shit. Alltså, Redan det säger någon man är stupid moose, Levi. Levi. Slappy. Släppte mig en straight face. Åh, så är det också helt ljud. jag fucking bräckar vad Gengar. Och så blir det längtande bak. Åh, är det någon? Nej, inte det. You're useless, man. You're fucking useless. Som sa Gengar och bara stick shouldern. Here's a Gengar. Är det inte Tey? Nej, det är inte. Nej. Vad fuck? Inte bilar, jag stämpar sig själva när du går. Åh, Thunderstrike. Det confused Nej, mig nej, gott shit. alltså. Confused. Bling! Super effective! Nej, det ger inte någon effekt. Alltså, typ det är Nightshade. Men han döjer så han också Ja, effekter. titta. Så, Det är också det. alltså, just say Så it. det är super effekt. Så imorgon är vi bara trutchrätter och en Tvär. sväver. Han måste bara tvär. En sväver. Ja, trutcher och en Han sväver. Fuck you. Alla katama! Oh shit. Han var så här skajig. Klar yoghurt. Jag samar och bara svär Jacknet ordentlig break-up. Hey, kan det. Det skiljer jag väl. Yeah. Han är poison nu. Ja, Ghost skulle bli också counter psychic, men fucking poison. Det är väl tillbaka. Ja, vi kör den här grejen det är sån nöt till att det är pengar kvar det är det där vi kunde göra och ja. You ready for this? Yes, You spänn- fucking ready for this? Shit, on the next level. Simon köpte Pokémon! Jag gick med co-commentator.
Alltid två. Du sa en analyst on the hype man. Han brukte surf. Super, inte effektiv. Vilket smil med Bustin. Electrode är klar till att vappa som ass. Visst, Levis köpt Pokémon nu så är det ute med honom. Alltså Bustin är faktiskt Det är rätt Jesper. Det borde faktiskt. Ja, men det gör strax nu. Jag kör den. Det ser ut som att lämnar någon shotla också. Han skiftar Pokémon. Det har gått släpp för så. Det är det ute med Levis. Kan helt nu ständer slår också Jon. Kan helt för vinna det. Uff, det är sen för det är inte alls för tattas men jag sätter mig pengar på Simon. Alltså Electrode är Everman där Levi. Jag haltar att han går gräva alltså Levi till att han fick en position där tre pistanne. Och han är långt finch and sleep go on Charles. Så det är så där men han är en executor. execute. Ja, det känns perfekt. så passar det är stöd till Chile gott mot gräs eller? Ja, just det. Men han kan slå normalt. Ja. Eller han bara self ja. Shit. Ja. Men visst han inte klar Jebba. Ska jag inte så lite? Han är inte en special attack. Han är bara physical. Inte physical. Ja. Först så är det bara andra partier när jag kallar physical. Jo! Faktiskt. Rätt så. Kan man Simon för att köra ut nu? Ja, men det känns ju Simon till att han Simon det är inte så gott utslut. Simon Men just det rätt väl alltid. Simon brukar K9. Om Levi skiftar ut nu och kan han ända väl missa sin executor. Han är känner shoulder. Allt gick så här, Spang. Jag vet inte sagt om Windholt men actually. Började. Du är aldrig nöjd, Spang. Kanske är att någonting att inte shoulder än en palma tror jag. Jag har så tänkt växa något i speglet. Vi ser ut att Levi han också redan när man kan så göra. Men så är det där kan för Simon att göra. Han har inte chans att han kan vidare att för Pokémon Levi i alla fall. Levi skiftar Pokémon. Det här bästa han kunde göra. Vidare kan du köra ut. Tabern Ninetales. Dragon Rage. Hör det spök till det där. Flott. Det är skuffande. Det är skuffande. Jag känner Allt går inte som nära. Per Simon är sin spännande hette. Turn the tables. Turn the tables. Den här fucking stats effect. Levi fick the computer. Taktiska var. Levi han satsar på att allt hans ohällt i Mario Party är utrunde. Så att du har en bara helt efter. Det ser ut att ringa tjalla. Ja, fuck it. Det är färdigt. Det är I don't... Levi långa sätter för igen så ja. Okej, man säger man för ja. Man har för curse sleep Pokémon out. Han går det så så on the right on out. Fuck med dig! Kan vi ha där? Nu är det Simon som har satsat på sitt helt för jag vet inte snöet någon. Skoldfärska. Surprised? Nej. Inte helt så runda Simon. Inte hesa runda. Levi vid 2 mot Fosslöv Pokémon 19. 1. Simon man bara hoppa på mirakeln då. Annonsen gör det. Oh, it's Gengar! Kan vi inte när så så i hand? Han vaknar jätte. Så det är det last av oss Nesper. Det är inte röna vara grannar. Just be yourself man. Du kan det lektion nu då lärst det där. Hvis du räkar så...
Sony. Levi, är det G-Bass? Du är inte att spela! What? Jag har inte att Simon Heber en liten chans. Nej, liksom, how you turn Så this way? gänker han och bevägas med hans över. Han är fat ass. Han är fast asleep. Ja, till den där, han är fast asleep. Ja. Eller jag tror man säger om man svävar fast. Åh, det var det igen. Och Ryden, Det är vi strävar att spela mot det. Eller rematch. Kostnäck Pokémon som detta, Levi 4, Simon 2. Jag tror ska då väl ta sig kött för det. Och så är det samtidigt att ta sig kött. Ja. Och så är det samtidigt att vi ska... Alltså man ska vara en av såna här som tar oss att fucking show mig. Ja. Det sägs mer professional att det är hacksta, alltså det är bara... Alltså du ska inte engang höra, du ska bara lusta efter han. Du är inte från pajka. Så ena så ska inte det. Alltså, Det är så cheap där. det är cheap. We have a Men Alex han är kördare än Gengar, inte det? Halta. Halta är Sverige. Alltså, Som men vill ha- det är inte Pokémon det är så. Ta så. Åh, Alex han kördare! Nu måste Nu är det där som ska börja med Gengar och alltså. Hypnosis. Ja, det är supereffektivt så Sverige. Oj, att det var inte något. Gengar brukar Thunder. Men är det nog att träffa Alex han? Ja, det Nej. Nej. Kanske. Simon släpper en för Gengar eller nästa Pokémon, tycker du? Simon, du kanske miraklet som det börjar det. Ja. Tänka nu, så är det där. Räkar han? Han bara räkar Sverige. Oh! Han räckte. Ut med Gengar. What a hit! Jag tänkte bara one-sided. Alltså, now så är det slash bitan. Det händer alltid vid i underdog, okej? Jag är inte där ett lätt om det skulle faktiskt vara så unbiased som möjligt. Ja, fuck det. Men Nu vill jag diskutera att Simon kan inte vara kördare. Att det är den kördares Pokémon han är ute nu. Att han kör Pokémon i spelar man i Det Sverige. ser ut som Simon inte tar hitcha. Kan ända större. Ja, jag visste. Åh! Det är mina synar! Detta kan vara en game changer! Men tar Simon manglar statseffekt. Fussigt klarar han, jag vet inte. Ja, Sverige, han var bara röjna få elektrodudar än elektrod. Elektrosut! Han var bara... Okej. Nej, Okej. det är okej. Electrode, here statseffekt. Ja, crit. Krits är bullshit alliga. Aj, det ser inte gott ut, jag såg någon. Ja, det ser skott ut. Jag ska plocka bäst och namn här. Kvar är rätt där. Ja, till Arcana. Ja, tar en chans ju, hvis han klittar först även så ställ. Och det är inte räcker. Ja. Det är Pokémon, allt kan hända. Nice. Can you move, säger den Arcana? Nu är det Thunderwave. You kick Oj, han är paralyzed. Hejo! Fuck statseffekt. Yeah. You're substitute. Right, den är alltid spännande. Make a great comeback. Jag tittar att drinka vid snärs. Men han är paralyzed. Freaking steps. Du är så biased av Kan man det för Jan? Det vi brukar Thunder. Det kan bli substitute. Oh! Substitute bro.
Tey Kulu. Ja, det var ikke nok til å trenge elektron. I guess you could say you didn't take him down. Du tapper og du forsverker det. Nej. Nej. Så vi vinner från innan så är det köra kraftigt. Men ska det krytta lever. Okay, last one's with the bias. With the bias. Nästa spel vinner Levi! Annars det vinner. Kom on. Ja, och vinnaren är... Andreas Weisberg! Du kan få bara ut. Och vinnaren är Levi! Vinnaren är Espen Det Andreas! fantastiskt för det! Ja, Nej, ska vara så. Och vinnaren är... Freaking Levi. Again, no surprise! Chase team. Okej, nu var ett minne overpoweredly. Vi tackar bara basics. Bara basics. Det är bara, kom on. Kom on. Ja, men det är du. Jag vet inte. Nej, Andreas och Simon.